Hej Siri. Hejsan. Hur mår du? Fantastiskt. Hur är vädret just nu? Här är det aktuella vädret. Hur är vädret imorgon? Här är vädret imorgon. Behöver jag regnkläder imorgon? Det är inget regn i prognosen imorgon. Vad säger räven? Schascha, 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 ho. Finns Gud? Jag undflyr teologisk debatt. Men vad är din favoritfärg? Okej, jag hittade det här på webben om vad gör din till favoritfärg. Nej, vad är din favoritfärg? Min favoritfärg är... Tja, den är lite grönaktig, men med fler dimensioner. Vägbeskrivning till Norrköping. Hämtar vägbeskrivningar till Norrköping. Hur lång tid tar det att åka till Norrköping? Hämtar vägbeskrivningar till Norrköping. Hur mycket går det på ett tjog? Tar fram information om den aktien. Det här hittade jag på webben om hur mycket går det på ett tjog. Sänk ljusstyrkan. Jag gjorde skärmen lite mörkare. Höj volymen. Jag kan tyvärr inte ändra den inställningen. Skicka ett sms till Andreas. Vad ska det stå i meddelandet till Andreas Tors? Hej Andreas, det här är mitt första meddelande via Siri på svenska. Redo att skickas. Skicka. Tyvärr förstod jag inte. Vill du skicka, avbryta, grann... Skicka. Upp i molnet med det. Läs upp sms. Du har ett meddelande från Andreas Tors. Hej Joel och Siri. Vill du svara? Nej. Det var alla meddelanden. Hej då Siri. Okej, vi ses senare.